Börsen har inlett året uselt och oron för konjunkturen den är stor. Så Vad kan man då förvänta sig av den så cykliska verkstadssektorn framöver? Det ska vi prata om idag med analyser från Volvo, Alfa Laval och Electrolux. Bland annat. Det får ni inte missa. Dagens EFN Marknad. Med mig i studion för att prata om det här så har jag aktiestrateg Esbjörn Lundevall. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Eh, du har ju ett jobb som aktiestrateg och just nu så är det oroliga tider på börsen. Är det, vad kan man förvänta sig av ett jobb som ditt i de här tiderna? Ja Det, är väl, det, det finns, finns, ju alltid, finns ju alltid någonting att oroa sig för. eller, eller så är det som I fjol då var det ju så att säga ett bekymmer att det var så euforiskt. Tycker jag. Så det ska man ha med sig om man tycker att det är i år. Att det är lite grann baksmällan efter det euforin vi hade i fjol. Mm. –som kanske inte alltid var särskilt rationell. Såklart. Så är det. Ju. Och idag dag ska vi sammanfatta rapportsäsongen väldigt kort och så ska vi dyka ner i verkstadssektorn. Mm. Om du skulle sammanfatta de senaste veckorna av rapporter, vad, vad kan du säga i stort? Vad har vi sett? Jag tycker att om man tänker så här, utifrån, utifrån mitt perspektiv, när vi gick in i rapportperioden så var jag lite grann bekymrad över kombinationen av stigande räntor och inflation och en, förändrad, alltså en i, i grunden förändrade utsikter för penningpolitiken i förhållande till det vi har sett de senaste tio åren. Ovanpå det så var jag ganska rädd att vi skulle få se halvdana rapporter som kanske skulle få vinstprognoserna att och, och, och skruvas neråt då, beroende inte minst på mycket så här flaskhalsproblematik och eh, elände som spiller över då från, från omvärlden. Men det var inte så mycket sånt. Så att jag tycker att rapportperioden var eh, överlag mer positiv än jag hade förväntat mig. Eh, och Det är bra, för då får du liksom den här vinstkomponenten. Om den också hade varit då. Du har liksom geopolitisk oro, du har ränta som är ett, ett, ett bekymmer. Men du har vinster som ändå utvecklas helt okej. Okay. Vi har, faktiskt till och med, om särskilt på framåtblickande vinstprognoser för nästa år skruvat dem lite uppåt ytterligare. Så, att, så att Totalt sett så tycker jag att det har varit en, en bra rapportperiod och tagit bort då en del av den och man kände inför. Mm. Och Trots bra rapporter från många bolag, så har de ju sjunkit. faktiskt. Marknaden hade kanske förväntat sig en större vinst? Eller... Jag tror att det som, det som har varit med och stört här mycket är ju eh, dels då kommentarerna från bolagen, som ju inte är så konstigt i det här läget. Och Du har då eh, kriget i Ukraina och framför allt då de här extremt drakoniska nedstängningarna i Kina. Mm. Eh, och tyvärr är det också som så här att mycket av det där hade ju kommit så att säga, mot slutet av första kvartalet. så Det kan vara så att de här fina siffrorna, vi eller ja, helt okej okay siffrorna vi fick i Q1-rapporterna eh, inte hade hunnit påverka så mycket av det här. Och för varje dag som går för varje vecka som går som, som Kina biter sig fast i den här väldigt hårda nedstängningspolitiken då, som kommer att innebära mer och mer flaskhalsproblematik för all industri överhuvudtaget, och särskilt företag med verksamhet i Kina. naturligtvis eh, Desto större blir väl risken för, för problemet har det framöver. Det, där, det där fick vi höra också i bolagens vägledningsprognoser. De var ofta lite sådär avvaktande och försiktiga med att våga säga så mycket trots en bra inledning på året. Det tror jag... Eh, både då kommentarerna från bolagen och nyhetsflödet som har varit. Och Sen så är det naturligtvis också som så att vi har inte kommit nånting som gör att vi ska bli mindre bekymrade över inflationsläget heller under den här perioden. Mm. Ser ni då några eh, oroligheter inför Q2 eh, från ert håll? Att det faktiskt kommer bli sämre på marknaden och att vi står inför en lågkonjunktur? Ja, vi har inte riktigt lagt in det ännu. Och, och, och något som talar emot det är ju till exempel då den fina orderingången. Vi kommer in på, på verkstäderna här strax. Då, men de hade ju bra orderingång. Det börjar nog finnas ett visst uppdämt behov av vissa typer av produkter. också. Ehm, och det, det fina med att de har problem att leverera produkter med en bra ordringång är väl att det förmodligen ska sälja på bra kommande kvartal. Sen ska, får vi väl se då hur hur pålitliga är de här... Årstockarna är och liknande. Det är klart att det finns, finns riskmoment. Men det ska man komma ihåg att det gör det ju nästan alltid. Mm. Nånting kan man alltid hitta att oroa sig för. Ja, Så är det ju. Och Innan vi går in på Verksa så tyckte jag väldigt var lite roligt att höra om det är några bolag som ni har ändrat åsikt kring under just rapportsäsongen. Mm. Du hade några mer dig som vi ska prata om. Precis. Jag tänkte ta upp då tre stycken rekommendationshöjningar. Mm. Vi har ju då höjt Handelsbanken till köp. faktiskt, Det passar ju bra att jag säger det nu när. Jag... Vi är dock oberoende. <laughs> Men i alla fall. Ehm, och det, det är då dels för att vi tyckte att det var en positiv ut, utlåningsutveckling då, som gjorde att liksom räntenettot såg bra ut. Och sen naturligtvis då det som gynnar alla affärsbankerna nu med stigande korträntor som är väldigt bra för inlåningsmarginalen. Och ju mer man är beroende av affären desto bättre är ju det. här. och Ju mer inlåning man har, desto bättre är det. här. Och där sticker ju Handelsbanken ut, då, som är en av de eh, stora vinnarna. Så för första gången på mycket länge så höjde vi Handelsbanken till, till köp. Mm. Eh, –och skruvade upp prognosen en hel del, relativt mest till räntan. Då. Eh, och sen eh, höjde vi även då Medicover och Fortnox. två två tillväxtbolag då, eh, till eh, köp från och det hänger ihop med, egentligen inte så mycket av rapporterna som sådana som att aktierna har gått dåligt och därmed blivit helt okej okay värderade igen. Mm. Om vi dyker ner lite på verkstadssektorn. Det ses ju som en väldigt cyklisk sektor. så kanske inte borde vara det som man ska köpa nu. Hur ser ni på de bolagen som vi ska prata om? Ni ser ju väldigt Mm. Positivt på många. Eh, hur tror du att det kommer sig? Eh, en, en viktig faktor är ju... Eh, om, om vi talar om det lite som medelsiktiga perspektivet här- så är det ju har det blivit attraktiva värderingar i många av bolagen. En annan faktor är att det här är företag som många gånger över tid har levererat väldigt fin utveckling. så att Visst, det svänger upp och ner. Men över tid så är det flera av de här svenska verkstadsjättarna Värdeskapande, bra, välskötta bolag. Och då ska man väl också tänka på att det kanske är när det är orostider som man ska passa på att köpa den typen av långsiktiga kvalitetsaktier snarare än precis just när allting går som bäst. Just det. Var det någonting som stack ut i rapportsäsongen från de här bolagen? Specifikt? Ja, men det, som, det som särskilt stack ut för, egentligen för hela verkstadssektorn X bilar, kan vi väl säga, eller X fordon, är ju då den fina orderingången. Vi hade en organisk tillväxt, ovägt snitt, på 11 procent. Och Det är för hela den nordiska verkstadssektorn, ska jag förtydliga. Där. Och det är onekligen rätt så bra. och det är faktiskt 11 procent också bättre orderingång än vad vi hade räknat med. Och om man sen plockar bort några... Det kan man ju alltid liksom diskutera med om man ska plocka bort de, de värsta. eller någonting sånt. Men om man plockar bort till exempel då Volvo som ju frivilligt, tror vi, valde att avstå från att ta in ordrar för att de har såna leveransproblem. att Man inte liksom vill bygga upp en osäker och lite tidsmässigt för lång orderstock. -"så är det ännu bättre siffror. Någonstans 17 kanske. Så att det, det är fin orderingång. Vilket Givet att vi kan lita på det här och att det inte händer några konstigheter mm. som gör att det blir en massa avbokningar eller annat. så bådar det faktiskt ganska gott för försäljningsutvecklingen eh, framöver. Mm. Naturligtvis, blir det alldeles för eländigt konjunkturmässigt så ja, då kan det bli annorlunda. Mm. Sen ska man ju komma ihåg att det här kanske då största konjunkturorosmolnet just nu är ju då eh, Kina. och Det är klart att... Eh, något större hopp om någon snar förändring av strategi vad gäller covid från deras håll kan man ju inte gärna ha med tanke på hur de kommunicerar kring det här. Eh, Senast i fredags så sa man väl att, att det får inte ifrågasättas, då, strategin. Mm. Men eh, den, den framstår ju ändå som märklig ur vårt perspektiv. Då. Och vi ska också komma ihåg att när man väl kommer ur det där så har de ju då en ekonomi som nu har verkligen gått ner sig ordentligt. Och Det de är duktiga på och har gjort upprepade gånger i Kina historiskt är att stimulera ekonomin enormt. Och De pratar ju redan om olika typer av stimulansåtgärder. Sen kommer det naturligtvis inte att synas i, i siffrorna på ett tag. Därför att Om folk sitter inlåsta, så kan de ju inte gärna konsumera eller, eller vara ekonomiskt aktiva. Då. Men så fort vi har passerat det där, så kanske det blir en rätt så snabb eh, förbättring av efterfrågeläget där också och leveranskapaciteten och så vidare. Skulle vi då få en, en, en situation där Kina starkt stimulerar ekonomin och många av flaskhalsproblemen för företagen eh, lättar Då kanske verkstad är precis det man, det man vill ha. Mm. Men då är de säkert lite dyrare redan aktierna än vad de är idag. just det Vi ska gå in lite på aktierna. Och vi börjar med Volvo, som vi pratat lite kort om redan. Ni har en köprekommendation på det här bolaget. Varför då? ja jag skulle säga att egentligen är ju nummer ett att det är låg värdering, menar vi. på. Nummer eh, två, det ser ut att finnas ett, ett visst eh, uppdämt behov av fordon. De klarar ju inte av att leverera i den takt som, som kunderna vill ha. Och Vi tror att det kan bli liksom väldigt fina leveranssiffror när de här eh, komponentbrist och liknande problem gradvis löser sig. Det är ju verkligen den stora och viktiga frågan. Och där har man ju hela tiden bara skjutit det framför sig. Så jag vågar inte säga att det är knivskarpt. Men vi har ju en prognos att det där gradvis förbättras under det här året. Då. Vi får se hur, hur, hur det blir. Mm. Och I närtid, med tanke på Kina, så kanske det inte blir förbättring alls. Men, men någon gång ska det ju förbättras. Mm. Och dessutom när man har haft så svårt att leverera här under en tid och vi ser att hela transportsystemet har ett behov av att moderniseras och så kan det bli en, en, en bra återhämtningseffekt. Där har du också en verklig så här, potentiell Kina-infrastruktur-stimulansvinnare. Just nu då så är det ju nästan fritt fall i försäljningen av anläggningsmaskiner. och De har en jättedyster prognos för innevarande år vad det gäller anläggningsmaskiner. Men Det är också en sån där som vi har sett... Eh, alltså på, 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 en, på några månader bara så kan det gå från eh, djup lågkonjunktur till, till stark högkonjunktur i, i den branschen. Mm. Um, och sen har de en jättestark balansräkning. Det är välskött med en fin lönsamhet. Um, påtagligt bättre än, än ärkerivalen Scania för, för stunden. Också då. Um. Vad skulle få er att ändra er rekommendation? Här då? Är det leverans, uh, leveranserna? Det finns väl många potentiella hot. Jag ska säga en sak till. också Vi tycker att de verkar vara bra positionerade vad det gäller elektrifieringen av tunga transporter. också. Det skulle kunna vara ett sånt där orosmoment. Det dyker upp någon som motsvarar Teslas roll inom lastvagnsindustrin. Det skulle ju vara en obehaglig överraskning. Men som vi ser det just nu, så tycker vi inte att det ser så ut. Vi tycker nästan att det är Volvo som har intagit den här ledande rollen vad det gäller elektrifieringen. Konjunkturen kan ju alltid spela oss ett spratt. Och de här leveranskedjorna och komponentbrist och kan ju naturligtvis också bli värre än vad vi tror. Men, Men just nu är det köp. Just nu är det köp. Mm. Om vi tittar på Sandvik, då. Här har ni en behållrekommendation. Mm. Men aktien är ner 30 i år. Precis. och Jag ville väl lyfta fram den lite grann av det skälet att om man ska säga någonting som verkligen stack ut extra positivt i den här rapportperioden så var det ju då underleverantörerna till gruvindustrin. Och där har vi ju Sandvik, vi har Epiroc, Mets AutoTech, Allihopa de där kom med ska vi säga, ruskigt fina siffror inom då den delen av affären. Och Det finns ju skäl att tro att det kan hålla i sig ett tag. Även om metallpriserna säkert kommer under press av konjunktursvängningarna så många gånger har gruvbolagen såna här kalkylpriser som är långt långt under de marknadspriser vi har. Så de kan falla ganska mycket innan det blir några som helst problem. Vad det gäller det. Och man har underinvesterat i gruvindustrin under lång tid. Och det hänger ihop med historiska cykler och preferens för utdelningar och återköp och liknande istället för, för organisk tillväxt i den branschen. Plus att samhällsomställningen kommer att vara oerhört metallkrävande. Då. För att liksom minska vårt beroende av eh, fossil energi så måste vi ha mer till exempel koppar, litium och en del andra mm. saker. Då, så att, och nickel och så vidare. Eh, och det där kommer också att gynna de här bolagen som är då underleverantörer. Sen, ovanpå det så har ju då eh, Sandvik och Epiroc en liten intressant position då inom... Eh, elektrifiering och automation av gruvor. och Vi tror att det kan driva eftermarknadsaffären för dem. och så vidare. Men vi har ändå bara en behåll på Sandvik. Vad skulle få er att sätta kör på Förmodligen att man får ett, ett, mer övertygelse om att vändskärsverksamheten ska kunna förbättra sig. Den har ju en kombination av både cyklisk motvind och strukturell motvind från utfasningen av förbrännings... Just det. Eh, vi ska snart titta på Electrolux och Essity, men först Alfa eh, Här har ni också köp. Eh, hur motiverar ni det? Mm. Eh, den, den främsta attraktionen, liksom med verkstadsindustrin överlag så har ju värderingarna blivit attraktiva efter nedgången. Här. Så att, eh, det... P15 på nästa år på vår prognos. Slår den in, så är det onekligen rätt så attraktivt för att vara ett sånt fint bolag som Alfa Laval och billigare än vad den ofta har varit historiskt. Och sen Den kanske främsta lockelsen är ju då tillväxtutsikten inom energieffektivisering. Någonting som verkligen är vettigt för företag att investera i i dessa tider, så är det ju för lösningar som reducerar energiförbrukningen. Att få ut mer av det. Det är liksom väldiga kostnadsbesparingar. Det är miljöpositivt eh, och, och det ökar tryggheten i ens egen förmåga att eh, ha leveranskapacitet. och så vidare. Inte minst i Europa då, med den kniviga situation vi sitter i. Mm. Eh, och 40 procent av av alls försäljningar är energieffektiviserande produkter. Man kan hitta en ännu större andel sådana i till exempel Nibe men då är den aktien väsentligt högre värderad. Just det. Så att Det är väl huvudattraktionen med Alfa. Vad skulle nu få er att ändra den köprekommendationen till behåll? eller sälj? Ja, de, de kom ju med en lite halvdan eh, kvartalsrapport. här ska man säga. Det var resultatmässigt 1 under förväntan. Men sen var det en liten konstig mix där i marginalerna. Och delar av marginalen räddades av vad vi uppfattar då som, som engångsposter. Och tyvärr så kvantifierade inte bolaget det heller. Vilket ju då får till effekt alltså att när, när, när ett bolag är så eh, dåliga på att genomlysa sin egen eh, verksamhet så, så tar på något vis alla det som som var väldigt dåligt. Att då är det förmodligen Vill de inte berätta hur dåligt det är, då är det säkert jättedåligt. Det blir liksom marknadens reaktion, och därav den mycket negativa kursreaktionen. Så att vi kan väl säga att de har lite av ett kommunikationsproblem. och Där skulle de verkligen behöva eh, rycka upp sig lite grann. Går det alldeles för snett på, på den fronten, så, så är det ett hot mot köprekommendationen. Mm, eh, vi ska prata Electrolux. Och här har ni också köp. Det här bolaget är ju mer inriktat på konsumentprodukter än de andra. Jag mm. tog det här? med den här som ett exempel på sådana som kommer lite grann mer i kläm i det här läget. vi har nu. Det, det mesta går ju egentligen eh, mot eh, ett bolag som Electrolux. Nu då. Har, dels, som alla andra, har och flaskhalsar och komponentbrist och som påverkar försäljningsmix och, och, och liknande. Och Sen har du stigande råvarukostnader och så vidare. Det tycker vi de har varit kanske bättre än vad vissa har befarat på att kompensera det här. Genom att höja priserna? Genom att höja priserna, Ja, Precis. Kanske är det delvis med den positiva sidan av leveransproblemen. –att Det blir lättare att höja priserna då. Jag vet inte. Såklart. Och sen, Ovanpå det här då, så har du konsumentförtroende som verkligen har dykt i backen runt om. Så att Högre insatsvarukostnader och konsumenter som har blivit negativa. Och det som räddar upp alltihop och som ändå gör att det blir en köp är ju helt enkelt att aktien har gått ner så pass mycket så att om du tittar på här lite mer trögrörliga multiplar som värderingen per försäljningskrona, mm. så är den historiskt låg. Inte på de absoluta bottennivåerna, men tillräckligt låg för att vi säger att det brukar alltid vara lönsamt att köpa aktien runt omkring de här ev sales-nivåerna mm. i ett sexmånadersperspektiv. Så man tror ändå att det finns hopp att komma tillbaka. Och det är just och som är... Och är det så där att oftast är, ju, är ju aktier som billigast när det ser, ser, som, ser som mest eländigt ut. Och, och det är väl... Om inte riktigt som mest eländigt, så är det, så är det riktigt eh, elandet för, för Electrolux och då väldigt väl återspeglat i aktiekursen. Mm. Och sista bolaget vi ska prata om det är Essity. Det är också konsumentproduktbolag. konsumentproduktsbolag. Mm. Påverkas de på samma sätt som Electrolux? Eller hur ser ni på det? Annorlunda? Ja, man, man, man får väl säga att eh, de är ju lite grann... Visst, det är konsumenter, men det är ju ganska olika. Ska vi säga cykler och så vidare som det där drivs av. Medan Electrolux var en pandemivinnare efterfrågemässigt så var väl Essity... Ja, Du hade ju naturligtvis den här första fasen med, med toapappershysterin. Mm. Äh, Men lite längre efter det så, så var de väl snarare en förlorare. Det ser vi nu att man är vinnare då på återhämtningen postpandemin i de flesta geografier. Kina naturligtvis undantaget. Där är det riktigt, riktigt illa just nu. Men eh, efterfrågan återhämtar sig bra på mjukpapper och liknande. Sen är det de också, då, naturligtvis, precis som, som Electrolux, så är de pressade av stigande råvarukostnader. –och har varit där under en tid. Men vi såg ändå någon typ av överraskande Trendvändning är kanske ett starkt ord, men det var i alla fall en mindre effekt av det där. Eller de har lyckats kompensera sig bättre än vad vi trodde. så Det var ett starkt resultat. Och det var förmodligen så att Q1 var botten. och Sen blir det gradvis bättre framöver. Och det som verkligen ger kredibilitet åt det här i EECT-fallet är ju då att konkurrenterna har så mycket större problem, att de stänger ner sina fabriker. Mm. Och då, alltså, ja, om konkurrenterna har stängt, då, då har du liksom extra pricing power. Och det verkar vara det som, som SCT har i dag. Eh, prishöjningsförmågan och ska säga, aggressiviteten och snabbheten i prishöjningar vi ser nu från Essity överträffar i det vi har sett i, i någon tidigare cykel. Um, och Sen tycker vi även här då att aktien är, är lågt värderad. Mm, just det. Och finns det någonting här då som skulle ändra er köprekommendation, tror du? Ja, om det visar sig vara någon typ av blipp i, i, i Q1, att det inte håller i sig utan att liksom, eh, vi går tillbaka och börjar revidera ner prognoserna igen. För att den där är onekligen väldigt känslig för så att säga, revideringstrenden på prognoserna. Då, då, då får man väl bli lite mer försiktig. Eh, men det är inte det vi tror. Då, utan tvärtom. Vi tror att vi har passerat det värsta och att det särskilt under det andra halvåret blir, blir bättre. Eh... Spännande. Mycket hopp framöver, alltså framförallt för den här sektorn. Stort tack, Esbjörn Lundvall, för att du var med idag. Tack. dag. Tack. Tack. Vi är tillbaka som vanligt på fredag. Och då är Albin Kjellberg här och pratar investmentbolag. Det vill ni inte missa. Vi syns då.